Anna Maria, Johans dotter, från Åland, har i klädd manskläder utgett sig för att vara Magnus Johansson och skapat allmän villervalla och allehanda för Arjus i socknen. Skillnad och din djur villos marsch, samlare, jägare. Armar och ben, händer, hår och skarpa hjärn.
Håll käften! Ingen av er måste gå i kjol! Det är som det är, som det alltid har varit, som det alltid ska vara. Jag vägrar, mor får säga vad du ber, håll käft! Oh!
varje människa en bestämd plats i skapelsen. Mannen är kvinnans huvud och hon ska tjäna honom i ödmjukhet och tacksam lydnad. Gud fader, och jag förbjuder dig att gå med sig. Djävulen må ha skrattat och dansat en dag, storken kom med dig. Thank you.
Vedi in braccio.
Thank you.
inga mörka djup. Du högre man flyger, desto längre ser man. Satan som sång! Jag ger mig, men du är bara kvinna. Kvinna, kvinna, jag vill ha pattar, ständigt dessa pattar. Jag blir galen. Vi surrar dina bröst så är du av med då. Och blir en riktig kar med hatt och väst. Sexuell, transvestit, ålänning, finne, finland, svensk, svensk. Människa. Djur. Kanske jag seglar till Finland istället. Där säger man ju han helt utan problem. Inge han, hon, den, det. Ja, i finsk nej, så men kele sa hon, bara en han. Ja. I finsk säger man inte han eller hon. Det är bara hen. O Herren, nåd er rik och god, har sänt Magnus till vår församling. För att lovprisa Gud med sin vackra stämma och saliga dag. Magnus är underbar. Jag menar förstås Gud är underbar i nåd. En vacker man som sjunger som en gud. Så passligt då att klockan dog i våras. Och prästen, han verkar nästan kär. Magnus är ett under. Låt mig hälsa dig med en helig kyss. Inte mig emot. Jag kan bli vad som helst. Jag kan bli
Slottartalka på ängen. Kvinnorna slår gräset, männen räfsar. Förlåt. Det är slottartalka på ängen. Männen slår gräset, kvinnorna räfsar. Så, detta, så detta.
ligger jag i busken och svettas, glor och hetsas. Elisabeth kom till mig igår kväll, ensam i torrt flickor i hand. Mig kysste han tills knän och vek sina läppar och sprack.
Magnus Maria, minns du inte vad skomakaren sa? Har du ingen skam i kroppen? Vad publiken tänka? Mor min gjorde sitt bästa. Hon försökte slå sin skam i mig. Men chef fick hon, nu skulle hon ha sett mig. Hej, mamma. Förr låg man faktiskt med varandra också innan man var gift. Det fanns regler. Första natten. Faktiskt också med varandra innan man var gift. Thank you.
papper och i sina brallor. Vill jag inte leva? Jag hänger mig, dränker mig. Peace.
Jag vill tala med dig. Dina papper är falsifikat. Falska, falska, falska. Det finns ingen Magnus Johansson. Bara en åländsk kvinna. Thank you.
kvinna och man. Fast kanske lite mera man ändå. Nej, rikt! Efter väderbör i någon systematisk kontroll har vi funnit att denna Maria Johans dotter från Åland är kvinnfolk. Maria. Vad är Magnus Maria? Magnus Maria lever. Musiken lever. Thank you.
Jag kommer tillbaka. Jag kommer alltid tillbaka.